Ja, välkommen till presskonferens. Efter matchen Oskarshamn-Djurgården så måste han vila med 5-0. Det tränarna sammanfattar för gästerna. Varsågod Niklas. Tack. Jag ser ett trevande start från vår sida. Jag tycker att vi jobbar oss in vartefter i matchen. För att avsluta sista, första perioden ganska stark. Andra en jämn period. Jag tycker vi ligger i bra. Jag tycker att vi har bra med lägen. Vi tar ledning med 2-1 inför tredje perioden och sen så tycker jag att vi slarvar bort matchen. De får ett PP i mål, de är väldigt effektiva i powerplay. Ingenting att snacka om. Tredje målet tappar vi 2 man i hörnet, det blir en fri. Fjärde målet, bara enkelt lyfter klubban, blir mål. Det är alldeles för enkla mål om man ska vara med och slåss om poäng här nere tyvärr. Nej, jag håller med Falk. Först, jag tycker att vi kom ut rätt bra första tiden. Sen tycker jag att de växte in i matchen. Vi får ett andra perioden. Samma sak, jag tycker att Djurgården var bättre än oss. Det är tur vi har Joe där bak. Vi ligger under inför tredje, men jag tycker att vi visar en väldigt bra karaktär och kommer tillbaka och lyckas vinna matchen. Vi vinner för tillfället på olika vis. Så vi har ju mycket mål, så det är jätteroligt. Så nej, en bra vinst för oss. Tackar vi.